Hej och välkommen till del 2 av PowerPoint-genomgången av kristendomen. Vi slutar det här tror jag. Och kan ju inte låta bli att reflektera lite här. Alltså det är ju väldigt konstigt med kristendomen. Det ser ut som rena dödskulten. Här dyrkar man en person uppspikad på ett kors, liksom ett romerskt tortyrinstrument. Som illustrerar den mest barbariska och fruktansvärda död man kan tänka sig. Liksom. Det är liksom ett tortyr som slutar i oundviklig död. Man spikas eller binds upp då på det här korset. Och det finns mycket att säga om det och ganska makabert är det ju hela. Det blir alltså symbolen för kristendomen. Knepigt egentligen. Nu är vi ju så vana vid att se Jesus på korset så tänker man kanske inte mycket på det liksom, men det är ju verkligen udda. Och så är det då en religion som pratar mycket om förlåtelse och kärlek liksom, och så har man det här symbolen, ett tortyrinstrument då. Mycket märkligt egentligen. Men den här korsfästelsen då, den tolkar man som kristen som någonting positivt. Någonting fruktansvärt som har hänt. Gör man om då till någonting positivt. Eller ja, i den mån det nu taget går då. Man ser det som det sista offret. Vi har ju sett offerkulten i judendomen. Den finns ju också i andra religioner som inte tagit upp så mycket då, som utspelar sig i Mellanöstern. Och, vi kanske mötte hinduismen där man till Kali offrar djur till exempel. Men oftast är det ju vegetariska offer liksom, inom hinduismen. Men annars var det ju vanligt med offer av djur då. Och faktiskt ibland människor som man kan se i Amerika bland indianerna. Särskilt. Men här tolkar man då att Jesus är det sista offret. Så att efter det här så ska man inte behöva offra mer. Se Guds lam som borttager världens synd. På något sätt, det är något sånt här citat då. Gud offrar sig själv för mänskligheten, tolkar kristna det som då. Det här sista ultimata försöket att få kontakt med människan liksom, som har gått genom Adam och Eva, genom Abraham, Isak, Jakob, genom Moses, genom profeterna och nu då genom Jesus. Man kan se Jesus och hans liv som en uppfyllelse av en av de lite mer mörka profetierna som finns i Gamla testamentet, att det ska vara inte en triumferande kung utan en lidande person då. För de här profetierna går lite åt två riktningar då. Antingen den här världsledaren då, eller den här olyckan på något sätt, om man får kalla det så. Och det har ju lett till att man pratar om att Jesus ska komma tillbaka sen då. Och då ska han vara den här kungen. För att sätta allt det här i ett sammanhang just nu då. Ja, och så säger kristendomen då att ingen kommer till fadern utom genom mig. Och att Jesus är då viktig. Oj, viktig. För världens frälsning på något sätt. Och för våran. Och sen så tolkar man korsfästelsen som att Gud gav sin enda son för att vara den som tror på honom ska ha evigt liv. En gammal klassiker. Uppståndelsen. Ja, det här ingår ju då i påskfirandet. Ja, det är ju egentligen det som är firandet, för det är inte så mycket att fira att Jesus har dött. Det är ju hemskt och förfärligt, men just att kristendomen tror att Jesus har uppstått. Och
Det sker ju efter gravläggningen, som är klassisk gravläggning enligt judisk sed. Att man tar ju ner kroppen från korset då, man får göra det för påsk och snabbt få undan det här då. Och man får en grav till låns, eller man får en grav som är förberedd. En rik man har redan tänkt och förberett en grav, men han får en grav, Jesus här då, enligt traditionen, enligt bibelberättelsen. Och Jesus kropp förbereds, lindas, smörjs med olja och först då in i den här graven, och man rullar för en sten. Och då är tanken att kroppen, och så här går det till på den här tiden, att kroppen ska ligga där inne på en liten, kan man säga, stenbädd då, inne i den här grottan faktiskt. En stenbädd, där ligger kroppen och förmultnar i meningen, och när kroppen har blivit av med allt kött så tar man då benen och samlar ihop och lägger i en liten kista som inte är större än en, ja, vad kan man säga, en sån här resväska, som en handbagage ungefär till flyget, i den storleken. Och så att benen liksom nätt och jämnt får plats. Och så petar man in det i den här graven i en liten nisch, en liten hålutrymme. Och så murar man för det där, och så skriver man namnet på den som ligger där inne då. Eller benen av den som ligger där inne. Så man, och sen så är det lite berättelse om att man försöker att man vill besöka den här graven då, och se till liksom hur det ser ut, men då är den tom då. Och då finns det lite olika berättelser i de olika evangelierna, skildrar det här på lite olika sätt. Och där brukar man ofta plocka fram det, att det är då kvinnor som upptäcker att graven är tom. För att visa då att kvinnor har en kanske en större roll i den första kristna kyrkan än vad de kommer ha senare då. När kyrkan blir en del av Roms statsreligion. För då kan man se att kvinnornas inflytande sjunker. Och patriarkalismen tar över helt enkelt. Okej, tillbaka till bilden. På bilden ser vi Jesus med ett hål i handen. Och det är för att lärjungarna då upplever, och det finns också en bibelberättelse om detta, Nya testamentet, att lärjungarna upplever att Jesus kommer tillbaka och hälsar på dem. Och så har vi någon som kallas Thomas tvivlaren då. Han heter tvivlaren därför att han tror inte att det är Jesus som har kommit tillbaka. Han säger: om det är du så vill jag se på din hand och hålet i handen efter spiken och efter korsfästelse spiken, alltså efter den. Och då får han se det, och då tror han. Hoppsan, där tryckte jag nog lite för fort. Och Jesus lämnar då jorden efter att ha besökt lite folk. Och det kallas Kristi himmelsfärdsdagen då, det är 40:e dagen efter påsk. Och räknar man en nolla då, så blir det 39 dagar efter. Ja, det där är krångligt, så det struntar vi. Pingst är ju en vacker vår högtid. Och här har jag två grejer på en gång. Pingsten och Paulus, de hör egentligen inte ihop, men jag satt ihop det för att det ska bli lite kortare genomgång här. Och det är pingstliljor upp till höger, och sen har vi Paulus som tittar in här i en film. En film, och det är just den där The Bible från 2013 som filmatiserar hela Bibeln från egentligen Adam och Eva ända till just Paulus och det som händer efter Jesus död och uppståndelse. Men låt oss gå tillbaka till Jerusalem. Lärjungarna är rädda. Deras rabbi, ledare, förebild och den person de har valt att följa, liksom Jesus, har blivit dödad av romarna, utlämnad av de judarna som har funnits runt templet liksom. Och
Nu känner de sig väldigt rädda och ja, är det de som står på tur att dödas härnäst och blir attackerade utav de judarna som ser att, tycker att det här är en väldigt konstig grej där med Jesus. Och då finns en händelse som kallas, som då förklarar pingsten då. Varför firar man pingst? Jo, lärjungarna samlas om i ungefär samma sal då. Den finns i Jerusalem och man kan besöka den. Där lärjungarna förmodas ha haft den här sista nattvarden då, den salen. Där samlas man enligt traditionen inte flera gånger då, och en gång så beskriver bibelberättelsen att Guds ande kommer över lärjungarna och de börjar prata lite olika språk. Och folk utanför hör det här och människor från olika håll tycker sig höra sitt hemlandsspråk liksom. Och från den här händelsen så har nu lärjungarna fattat mod. De är inte längre rädda, utan de vågar stå upp för det de tror på och pratar om det, fast med den här risken att bli dödad utav, utlämnad till romerska ockupationsmakten och kanske bli dödade själva som Jesus. Eller bli dödade av andra judar då. Stefanus är till exempel en som blir stenad till döds utav andra judar som tycker det är förfärligt han säger. Att Jesus skulle vara så märkvärdig då och att han skulle vara Messias. Paulus är också en sån här jude till att börja med. Han heter Saul. Han byter sedan namn när han blir kristen. Han är en jude som förföljer kristna och han är ledande i detta faktiskt. Men i Bibeln så når han en vändpunkt på en väg där han upplever sig möta Jesus och efter det så blir han då kristen i kubik kan man säga. Och han predikar väldigt ivrigt både för judar och icke-kristna, romare och greker och alla de här folkslagen som finns i området, att Jesus är Messias och Guds son. Och poängen med Paulus är just detta, han predikar för de som inte är judar. Från början fanns det ju risk att det här skulle bli en judisk rörelse bara då, eller risk, beroende på hur man ser det. Men med Paulus så blev den väldigt mycket mer utåtriktad. Så romar och greker, alla är välkomna in till den här religionen och tror på Jesus, att Jesus är Messias. Men poängen som Paulus vill göra det är att de behöver inte bli judar för att bli kristna. De kan bli kristna direkt. De behöver inte uppfylla Torah, lagen i Gamla testamentet från Moseböckerna. Männen behöver inte omskära sig. De behöver inte följa matreglerna, till exempel här med mjölkigt och köttigt. De behöver inte, ja, utan Paulus poäng är att det man behöver göra är att tro Jesus är Messias. Ja, okej, och sen räcker det med det på något sätt. Och Paulus gör många resor, som man ser på kartor då. Väldigt många resor och besöker många städer och till slut så blir han då utlämnad till den romerska ockupationsmakten. Men då säger han att han är romersk medborgare och vill ha en riktig rättegång och då blir han skickad till Rom faktiskt. Ja, då ska vi se här. Och där kommer hans liv ändas tillsammans med Petrus, som också hamnar där till slut. Kristendomen idag ser ut så här. En av de äldsta kristna kyrkorna är romersk-katolska kyrkan, som leds av påven som är Roms biskop. Och idag heter han då Franciscus. Och han, den gamla påven, är fortfarande kvar naturligtvis då, som är pensionerad. Den första, i stort sett första pensionerade påven, så att vi har egentligen två nu då, men
Franciscus är den som styr. Vi har den syrisk-ortodoxa kyrkan och den koptiska egyptiska kyrkan som också är väldigt gamla. Då. Och Sverige då blir kristnat av katolska missionärer från ungefär 900-talet, från Hamburg, Bremen tänker man sig. Det finns spår av lite tidigare kristna i Sverige och vi kommer till det i historien sen. Många stenkyrkor byggs runt 1100-talet i Norden. Och Linköpings domkyrka börjar byggas i det här häradet ungefär då. På 1500-talet väljer kung Gustav Vasa att vi ska bli protestantiskt och följa Martin Luthers idéer. Han protesterade ju mot katolska kyrkan. Och nu kommer gudstjänsterna ske helt på svenska. Bibeln översätts från latin till svenska och ja, husförhörens tid börjar, om man ska tänka på Lina Emil i Lönneberga då, som, där prästen besöker hemmen och kollar, kan ni det här nu? För nu börjar det bli viktigt där att, som Paulus sa, att man måste tro. Liksom, men då måste man ju veta, vad är det man tror på? Så det här med kunskap blir viktigt i den protestantiska kyrkan. Inte bara ritualerna som katolska kyrkan då kanske mer känd för. Folkskolereformen 1842 är viktig, fler kan läsa och inom det så börjar folk läsa Bibeln hemma. Och då kommer de svenska frikyrkorna att växa fram. De är först olagliga men sen så blir de så småningom lagliga. Och en del flyr till USA. Inte bara från Sverige utan från många delar av Europa av religiösa skäl. Svenska kyrkan är störst i Sverige idag, 6 miljoner medlemmar. Och inom Svenska kyrkan finns det någon slags modernare rörelse då som heter EFS, Evangeliska Fosterlandsstiftelsen. Som är liksom lite mer modern kan man säga. Och så har vi Ekumeniakyrkan som är stor då, 132 000 ungefär. Betjänade säger man då, 85 000 medlemmar. Man håller isär betjänade för det är de som går i kyrkan och använder det som sin kyrka. Men de kanske inte är medlemmar då, 134 000, men 85 000 är det då. Och Ekumenikyrkan består av gamla frikyrkor som har gått samman. Metodistkyrkan, Svenska Baptistförbundet och Svenska Missionskyrkan som ju var stor då. EFK. Har ungefär 50 000 betjänade, 34 000 medlemmar. Det behöver ni inte kunna utan till, men storleksordningen är ju bara allmän bildning. Det är inget ni behöver kunna utan till heller. Och består av Örebro Mission och Helgelseförbundet. Vi hade under 1990 och 20, det tidiga 2000-talet många frikyrkor som gick samman då. För de tappade medlemmar, precis som Svenska kyrkan har tappat medlemmar. Och så har vi Frälsningsarmén som inte är så stor. Det är de som driver till exempel Myrorna. Och så har vi Pingströrelsen som är en riktigt stor frikyrka faktiskt. 80 000 medlemmar som växte med en person som heter Levi Petrus i början på 1900-talet. Och de betonar just det här med vad som hände med lärjungarna på pingstdagen. Det är därför de heter pingstvänner. Eller den heter pingstkyrkan. Eller pingströrelsen. Då. Har lite många olika namn där. Att även vi vanliga människor kan uppleva den heliga andes. Ja, någonting. Och så har vi sjundedagsadventisterna. Som upptäckt att den sjunde dagen är vilodagen och att den är på lördagen, inte på söndagen, så man går till kyrkan på lördagen. Precis som judar går till synagogan på sabbaten liksom. Men de har också andra tankar kring saker och de är lite mer judiska på det sättet att de försöker följa lite matregler då. Avstår från alkohol, kaffe, te, tobak och många vegetarianer. De lever länge också på grund av sin hälsosamma livsstil. Sägs det om man har mätt lite på det i USA tror jag. Och så har vi Svenska Alliansmissionen, ganska stor i Jönköping men
inte här i Östergötland. Och så har vi nya karismatiska rörelser, men framförallt trosrörelsen, som, där Livets ord har varit viktig på 80 och 90, 1980 och 1990-talet. Vi har flera invandrarkyrkor. Anglikanska kyrkan finns, ortodoxa kyrkorna, särskilt syrisk ortodoxa kyrkan har blivit superstor efter så många syrianer flytt till Sverige. Och så har vi förstås romersk-katolska kyrkan med lite drygt 100 000 medlemmar. Typiskt för de svenska frikyrkorna då, och då tänker jag på de som ingår i Ekumenia, FK, Pingst och Sjundedagsadventisterna och Alliansmissionen, att de bildades 1800 eller 1900-talet, att de som leder kyrkan kallas inte präster utan pastorer eller möjligen predikanter då. De har inte de här ceremoniella kläderna utan de går i kostym, kavaj eller ja, vad som passar då. De kallar sig ja och gudstjänsterna är moderna eller lättsamma. Pastorerna försöker vara populära och ha ett lätt tilltal. Musiken är lite nyare. Det är inte salmer så mycket. Det finns väl alltid någon salm varje gudstjänst. Men oftast lite modernare, piggare låtar om man nu tycker att det kan finnas lite piggare låtar än salmer. Och mycket frivilligt engagemang. Ofta en ganska tuff ekonomi. Och så har vi kristna med en twist, jag har kallat det här nu då. De är kristna men på något sätt. Vi har Jehovas vittnen till exempel som knackar dörr här i Sverige. Och de har många, mycket regler som gör att många upplever det som det lite begränsande då. De får inte fira jul eller födelsedagar och barn till Jehovas vittnen kan ju uppleva det som ganska tråkigt då. De förväntas vittna, knacka dörr och få medlemmar. De styrs från centralen New York där centrala kyrkan finns. De samlas i byggnader som kallas Rikets sal. Och de är väldigt fokuserade vid att Jesus ska komma tillbaka. Ganska apokalyptiska och man kan kanske säga att de är lite sekteristiska till sitt drag då, till sitt sätt. Men där är lite olika meningar kring det då. Och så har vi mormonerna som är jättestora i USA kring Salt Lake City där man kan se det templet som ni ser i bilden nu då. Och de har en väldigt speciell uppfattning då att Jesus kom till USA efter korsfästelsen och uppståndelsen. Och där omvände Jesus en av de här förlorade judiska stammarna som man pratar om då. Det är lite komplicerat men det skulle tydligen flyttat lite hebreer och judar till USA då vid någon tidpunkt då. De finns inte längre kvar men Joseph Smith påstår att han har förstått och uppfattat det här då. För han har läst det på ett par guldplåtar som ingen har sett efteråt. Som han hittade i en kulle som man kunde läsa med hjälp av ett par glasögon då. Som ingen heller har sett någonting då. För skriften var ju oläsbar men han fick ett par glasögon då som kunde läsa det här. Trots den här märkvärdiga bakgrundshistorien så är det väldigt många som är mormoner ändå. Och hela delstaten Utah är starkt präglat av mormonismen och kring Salt Lake City centrumet. De får lite som sjundedagsadventister inte dricka alkohol, kaffe eller te och ska avstå från tobak och droger. Men det som är lite speciellt också är att alla män ska missionera under 2 år. Så därför kan man se mormoner lite ibland nu och då gå på de svenska gatorna och försöka övertyga människor. Och rätt så många är då, har då amerikansk bakgrund och pratar lite sådär med amerikansk brytning. De döper redan döda personer då. Det vill säga, det är inte så att man gräver upp lik eller sådär utan man låter unga människor döpas gamla i
i de här döda ställena. Och det gör man för att alla ska få möjlighet att komma till Gud, till himlen. Och det är en liten speciell idé de har då. Och det betyder att de har jobbat mycket med släktforskning då, så de tar reda på folks namn och kan döpa dem i efterskott då. Och alla våra kyrkböcker i Sverige är faktiskt avfotograferade av Mormonska kyrkan. Och med det villkoret att man då lämnar en kopia till svensk forskning och katalogisering då. Så många av de här det här gamla sättet att släktforska, när man hade en film som man matade fram i en apparat, och det var, originalet var gjort av Mormonska kyrkan då. Ja, lite spännande. En liten detalj. Där tror jag det var nästan slut. Här är sista bilden. Jag ska vara snabb. Jag har redan gått över tiden, ser jag, 25 minuter. Det här är sista bilden. Bibelsyn. Hur ser läsaren på Bibeln? Är det Guds ord, människans ord om Gud? Eller en text med visst historiskt eller mänskligt värde som en annan text, som Iliaden, Odysséen eller något sånt där? Ja. Och det finns i stort sett de tre inriktningarna då. Att Bibeln är Guds ord. Den kallar också, det är en fundamentalistisk ortodox eller bokstavstrogen bibelsyn. Och då tänker man sig att Bibeln är ofelbar. Allt är sant precis som det står. Och om något är konstigt har man inte förstått. Och man ska inte tolka Bibeln för mycket, utan det som står, det är det som är sant. Det är så. Och den synen på urkunder, heliga skrifter, finns ju också inom andra religioner. Så synen på Koranen bland muslimer är ju likadan, att det är Guds ofelbara ord liksom. Och allt är sant till minsta detalj då. Och det kan också gälla för hinduer, eller för den delen kanske buddhister, det har jag inte stött på riktigt, men jag kan föreställa mig det. Och andra religioner som har urkunder. En annan tanke är att Bibeln är människans ord om Gud, och som är ganska vanlig svenska kyrkan, där man har en, och man kan också kalla den här synen mer existentialistisk. Alltså det har med den här boken är viktig, men den svarar på livsfrågor i första hand. Och det är inte Gud som har skrivit Bibeln, utan det är människor som har mött Gud genom historien och tolkat de här händelserna utifrån det perspektivet och skrivit böcker som till slut sammanfogats i den boksamling som vi kallar Bibeln. Så att den är viktig, den är bra, den svarar på livets viktiga frågor, varifrån vi kommer, vart vi är på väg och vad är viktigt, vad är rätt sätt att handla och vilka regler ska vi följa. Lite mer så då. Men detaljerna behöver inte vara rätt, men helheten är viktig då. Ungefär så. Och så har vi den sista synen, att Bibeln är en bok, en religiös skrift. Och den här synen kallas historiskt kritisk, och det är väl den vi möter då när vi läser om den som vi gör i religionskunskapen eller på universitetet. Bibeln är en bok som man ska läsa och tolka, och det finns vissa historiska detaljer i Bibeln som kanske kan verifieras arkeologiskt eller verifieras med andra texter från ungefär samma tid då. Och då kan den berätta något om historien. Och i Bibeln finns det mycket bra och intressant att plocka fram. Hur människor har levt förr och under vilka villkor man har levt då. Vilka religiösa tankar man har haft då. Det var det hela. Slut för idag.